Jag ska beskriva antalet lodjur, hur de varierar, och jag ska skriva en funktion som modell för det här då. Och då ser jag att det här är en sinuskurva. Den börjar ju här vid 40 och så sen så går den upp och så går den ner och tillbaks kring ett jämviktsläge här som är 40. Så jag ska ta och skriva det här som en sinuskurva, och jag har en förskjutning på 40 och jag har en amplitud på 20. Så jag skriver här amplitud som är 20. Det är ju upp 20 från jämviktsläget och ner 20 från jämviktsläget. Och jag har alltså en förskjutning som är 40. Och så sen så tar det 4 år för den här kurvan att genomföra en hel svängning. Så jag har alltså, det tar alltså 4 år att det här, det ska genomföra 2π, alltså en hel svängning här. Så jag tar 2π genom 4 som är lika med pi halva då, och det här är konstanten som ska sättas in i sinusfunktionen. Så då tecknar jag uttrycket här då, y är lika med amplituden 20 sinus och så sen pi halva t sådär plus 40 där t är antal år från början 2009. Sådär. Sedan i B så ska jag tala om hur många lodjur det finns i slutet av året 2015. Så slutet 2015. Så då har det gått hela 2009, 2010, 2011, 2012, 2013, 2014 och 2015. Så tiden här då, t, är lika med 7 år. Och så sätter jag in t lika med 7 i min modell här i min funktion. Så y, 7, är lika med 20 sinus. Och så blir det pi multiplicerat med 7 delat med 2 adderat med 40. Och det här tar jag och beräknar. Sinus 7 pi halva, det här är detsamma som minus 1. Så jag får alltså minus 20 adderat med 40 som då är 20. Så svar, det finns då 20 stycken lodjur då.